Hej, välkommen till video nummer 4 om derivata i matte 3 då är det här gjort för, matte 3c till och med. Vi har kommit igenom två stycken videor som är ganska tekniska och tunga. Gränsvärde och derivatans definition. Nu ska vi använda det här för att lära oss att derivera polynom. Vi kommer upptäcka att det finns snabba och trevliga regler så att vi kan liksom göra det här en gång för alla och sen så kan vi tugga på med den här snabba deriveringsreglerna för polynomer och potensfunktioner. Jag tänker faktiskt börja i börja med slutet, en spoiler här. Det finns ett mönster för hur vi kan derivera potensfunktioner. Och det är så här nämligen. Om vi har en funktion, x upphöjt till a, så kommer derivatan se ut på det här viset. A gånger x upphöjt till a minus 1. Vad betyder det här? Det betyder att om vi har en funktion, x upphöjt till 2, så kommer derivatan se ut som 2 gånger, a är 2 här då, 2 gånger x upphöjt till 1, det vill säga 2x. Om vi har en annan funktion, x upphöjt till 5, då kommer derivatan se ut så här, 5 gånger x upphöjt till 4, vi multiplicerar med exponenten, minskar exponenten med ett steg. Så då kan vi snabbt, jättesnabbt ta reda på hur ändringstakten är för den här funktionen i olika punkter. Om det här skulle beskriva penningvärdet i Sverige, det är väl osannolikt. Men då kan vi ta reda på derivatan, det vill säga inflationstakten, på det här viset. Smack, smack, klart. Om vi har en tredje funktion, roten ur x, så kan vi vara listiga och skriva om det som x upphöjt till 0,5. Och så kan vi derivera med den här snabba, smarta genvägen. Och då är derivatan 0,5 gånger x upphöjt till minus 0,5. Minskar det här med 1, då får vi minus 0,5. Det kan vi skriva så här, eller så kan vi skriva som 1 genom 2 roten ur x. Det kan vi göra precis som vi vill. Jag skulle faktiskt nästan föredra det där. Så, varför är det på det här viset? Hur kommer det sig att den här fiffiga regeln fungerar? Jo, därför. Vi ska kolla på, vi tar det här steg för steg. Derivata är ändringstakt, det vill säga delta y genom delta x för tangenter. Definitionen ser ut så här. Här har vi, så här, derivatan på vänstersidan, det är f till x. Det här är delta y, det här är en delta y, delat med delta x. När avståndet mellan punkterna som man drar en sekant igenom går mot noll till det här gränsvärdet. Nice. Nu ska vi använda det här på en potensfunktion. Jag har tagit x upphöjt till 3. Och sen så har jag i lite väl tunn skrift här då, derivatans definition. Om vi kollar på täljaren, börjar med det jobbigaste uttrycket här, delen här. F av x plus h, det betyder att vi ska sätta in x plus h i det här. Då har vi x plus h i kubik. Det är samma sak som x plus h gånger x plus h gånger x plus h. När vi multiplicerar ihop det här kanske du inte har tränat på jättemycket. Men om du skulle göra det här två faktorer i taget. Börja med att multiplicera ihop dem och sen så multiplicera med den så kommer du så småningom få någonting som ser ut så här. Och ett enklare sätt att se det på är lite grann som när man multiplicerar två parenteser. Varje grej här ska multipliceras med varje grej där. När vi har flera parenteser så kommer vi få alla möjliga kombinationer. Varje term här i ska multipliceras med varje möjlig term här i och varje möjlig term här i. Så vi kommer kunna ta x gånger x gånger x. Men vi kommer också kunna ta x gånger h. Vi kommer kunna ta x gånger h gånger x och x gånger h gånger h. Då har vi tagit alla möjliga x-grejer. Så fortsätter man på det viset. Jätteroligt. Då upptäcker vi att det finns en möjlighet att få x upphöjt till 3. X gånger x gånger x. Det kan vi bara få på ett sätt. Däremot, x upphöjt till 2 gånger h. Det kommer vi få på tre olika sätt. X gånger h. X gånger h gånger x. Och h gånger x gånger x. Så det är egentligen inte konstigt än att i liksom en av de här parenteserna så kommer vi välja att multiplicera med h. I resten kommer vi multiplicera med x och det kan vi välja på tre olika sätt. Då. Och sen kommer lite termer här efteråt. Och de tänker jag faktiskt strunta i för de kommer inte vara betydelsefulla. Samma sak med den här kommer inte bli betydelsefull heller. Okej, vi går vidare. Vi har förenklat det här. X plus h upphöjt till 3 till det här. Och det är lite jobbigt och vi är glada att vi bara x upphöjt till 3 här. Hade varit 4 eller 5 eller 20 så hade det varit jobbigare. Men vi kan fortfarande använda samma metod. Bara att det tar längre tid. F av x plus h minus f av x då. Då har vi det här
minus x upphöjt till 3. Och det är inte så konstigt. Då kommer den här första termen försvinna. Det är därför jag har gjort den grå också. Vi har den här och så har vi de här. Det här ska vi dela med h. Och så ska vi låta h gå mot 0. Det betyder att vi kan, om vi känner för det, bryta ut en faktor h där, där och där. Det finns en h-faktor i alla. Låta h gå mot 0, då kommer täljaren nämna försvinna här i h. Det vi får kvar är 3x kvadrat. Så f' av x, derivatan för x upphöjt till 3 är 3x upphöjt till 2. Det här h delar vi bort och det här finns kvar. Här delar vi bort ett h också, men det finns h kvar. Och när h går mot 0 så betyder att de här termerna kommer bli helt meningslösa. De kommer försvinna. Okej, det här var för x upphöjt till 3. Tänk om vi hade haft f av x lika med x upphöjt till a istället. X upphöjt till 20 eller 1 miljard eller någonting sånt. Okej. Då kommer vi få 1 miljard parenteser. Nej, vi tar 20. Får vi 20 parenteser här. Vi kommer få x upphöjt till 20. När vi multiplicerar med x i varje parentes. Sen när vi tar h på ett ställe när vi multiplicerar. Så kommer vi ha 20 olika sätt att kombinera ihop det. Så vi kommer få x upphöjt till 19 gånger h. Så 20 gånger x upphöjt till 19 gånger h. Så blir det. Vi får a sådana termer. Vi kommer få 20 sådana som blir x upphöjt till 19 gånger h. Om vi tar, ja, resten här kommer bli meningslöst för vi har h kvar i dem när vi förkortar bort ett h. Så de kommer faktiskt försvinna. Och det betyder att vi kommer, ja, ska vi se. Vi kommer alltid få då a sådana här term. A gånger x upphöjt till a minus 1 som derivatan. Okej. Det var lite snabbt och lite slarvigt kanske. Men det struntar vi. Vi går vidare i alla fall. Det här är en bra start för att kunna derivera snabbt och smidigt. Nu kan vi egentligen då derivera alla potensfunktioner. Jättetrevligt. Men vi är inte klara. Varför inte det? Jo, för att vi kan extrapolera från det här. Och sen kan vi derivera alla polynom också. Jättetrevligt. Och förresten, jag ska säga. Jag bara, det här som jag visat här gäller bara när a är ett positivt heltal. Och det är lite fuskigt. Men jag säger att det funkar även när a är ett reellt tal, vilket som helst. Och så får du tro på mig helt enkelt. Här. Nu tänker jag nämna någonting som ingår i universitetsmatte och inte alls på gymnasiematte. Men jag tänker ändå säga att derivata är en linjär operator. Och det är så vansinnigt användbart. För det betyder två saker. Det betyder att vi kan derivera produkten av en funktion och en konstant. Och då kan vi derivera funktionen först och sen ta en konstant. Spelar ingen roll om vi multiplicerar först eller efteråt. Jättebra. Och en annan grej är att vi kan derivera en summa. När vi ska göra det så kan vi derivera varje term för sig och sen lägga ihop. Så multiplicera före eller efter vi deriverar spelar ingen roll. Summera före eller efter vi deriverar spelar ingen roll. Multiplikation gäller bara med konstanter så att du inte missuppfattar det. Okej, vad betyder det? Jo, om vi ska derivera 2,1 x upphöjt till 3. Vi vet redan hur vi deriverar x upphöjt till 3. Det har vi en regel för. Så gör vi det och sen tar vi gånger 2,1. Så vi kommer få... nu har jag inte skrivit ut vad det blir. Men 2,1 gånger 3x kvadrat. Strunt samma. Om vi ska derivera en summa här. Här har vi ett polynom. 2,1 x kubik plus 5x kvadrat. Ja, ta och derivera varje del för sig. 2,1 x kubik, det vet vi deriverar nu. Och 5x kvadrat, vet vi också vi deriverar nu. Och det här betyder att vi kan nu derivera alla polynom. Det är jättekul. Jag tänker köra lite hand-waving arguments för att förklara varför det här funkar. Varför vi kan multiplicera före eller efter. Det spelar ingen roll, summera före eller efter. Det spelar ingen roll. Först så tänker jag ta det här fallet med att vi kan multiplicera före eller efter. När vi har en konstant gånger en funktion. Varför är det så? Här har jag ritat upp två funktioner. En som är f av x och en som är 3 gånger f av x. Och så ska vi kolla på ändringstakt på de här. Jag kommer visa att ändringstakten för den här gröna som är 3 gånger så mycket som den blå. Att ändringstakten också är 3 gånger så mycket. Vi kollar in jättenära på något område här. Och så tar vi två punkter som ligger jättenära varandra. Oj, vad nära varandra där de ligger. Och sen så kollar vi på
två stycken sekanter här. Ska vi se. Är det så att den här lutar tre gånger så mycket som den? Jo, kolla här nu. K-värdet för första linjen, första sekanten, det är delta gen delta x. Nice. K-värdet för andra linjen här. Vi kollar på delta y. Det är tre gånger så mycket som avståndet här. Eftersom den här funktionen är tre gånger den. Så avståndet här kommer bli tre gånger så mycket. Så delta y för den här är tre gånger så mycket som delta y här. Däremot delta x är lika mycket för det är lika stort steg framåt. Så k-värdet för den här linjen måste vara tre gånger så mycket. Super nice. Därför kan vi derivera först och multiplicera sen. Om vi skulle vilja. Den här då, här kommer jag att rita en graf. Hur kommer det så att vi kan summera efteråt istället för före när vi deriverar? Att det inte spelar någon roll. Och då tänker jag mest bara säga att om vi har två funktioner. Den här har en viss ändringstakt och den där har en viss ändringstakt. Om vi lägger ihop dem först så kommer de få sin sammanlagda ändringstakt tillsammans. Och det är egentligen samma sak som den här säger. Att vi får ena ändringstakten plus andra ändringstakten. Jag kan inte förklara det på ett bättre sätt med hand-waving argument. Så jag är ledsen. Man kan använda derivatens definition och göra algebraiska beräkningar och visa det här. Och det fungerar alldeles utmärkt och det lämnas som uppgift åt den intresserade eleven. Så. Tack vare det här så kan vi derivera polynom och lite vad heter det, knepiga potensfunktioner också. Vi har en regel för att derivera potensuttryck. Och vi har möjlighet att multiplicera med en konstant före eller efter vi deriverar. Och summera två funktioner före eller efter vi deriverar. Jättesmidigt. Ett exempel. Om f av x är 5x kubik minus 0,5x kvadrat. Vad är f prim av x? Ja, då tar jag och kollar på den här så ser jag att vi har potensfunktioner. Liksom upphöjt till någonting, x upphöjt till någonting. 5x upphöjt till 3 minus 0,5x upphöjt till 2. Okej. Okay. Första termen här. Jag använder den här regeln vi har. Jag multiplicerar med exponenten, 3, och sen minskar jag exponenten med 1. Så jag får 3 gånger 5x upphöjt till 2 den här gången då. Här multiplicerar jag med 2 och då slänger jag in ett parentes runt minus 0,5 här. Minskar exponenten med 1 så är det 1 kvar. Det här blir alltså 15x kvadrat minus x. Om vi snyggar till uttrycket lite. Det är derivatorn. Ett uttryck för hur fort den här funktionen ökar eller minskar. Jätte användbart i fysik och andra ämnen. Och vetenskaper och ja, grejer. Vi fortsätter en följdfråga på det här. Vad är f' av minus 1? Det vill säga, vad är ändringstakten för funktionen? Den här funktionen är x är lika med minus 1. Ja, då har vi ett uttryck för derivatorn här. Det är 15x kvadrat minus x. Sätter in det. 15 gånger minus 1 i kvadrat minus negativ 1. Det här kommer bli 16. Ingen derivatorns definition behövs för att ta reda på derivatorn i den här punkten. Supersmidigt. Mer exempel. Vi har en grej som rör sig på en lång rät linje och avståndet från nollpunkten ser ut så här. Eller hur långt framför nollpunkten ligger ser ut så här. Det är en konstigt fysika experiment. Sträckan är 6 gånger rot nu tiden plus 3 gånger 3 delat med tiden i kvadrat. Beräkna och tolka s' av 1. Okej, okay. Jag börjar med att skriva om det här uttrycket till potensuttryck. Så att istället för roten ut t skriver jag t upphöjt till 0,5. Istället för 3 delat med t kvadrat så skriver jag 3 gånger t upphöjt till minus 2. Då kan jag använda mina deriveringsregler. Multiplicera med exponenten 0,5 och minskar exponenten med ett steg. 0,5 gånger 6t upphöjt till minus 0,5 plus, här har vi då, minus 2 gånger 3t upphöjt till minus 3. Minskat den här också ett steg. Kom ihåg att minus 2 minskat med ett steg blir minus 3, inte minus 1 eller något annat fånigt. Vill jag kan jag skriva det på det här viset istället då. S' av 1, sätter vi in en etta i det här uttrycket så får vi negativ 3 i slutändan. Vad betyder det? Det betyder att ändringshastigheten eller ändringstakten för s, den här sträckan, är minus 3 när t är lika med 1. Eller, om vi vill uttrycka det lite snyggare, efter en sekund så är hastigheten för den här prylen minus 3 meter per sekund.
Jag tänker ta en grej till. Det här blir en rätt lång video igen. Men jag tänker, jag vill ta upp en typisk nationella provuppgift som handlar om att bestämma tangenter till grafer. För att det är så vanligt förekommande. Det är så här, praktiska användning om det här är begränsat. Men det är ett ganska bra sätt att testa om elever har möjlighet att använda många begrepp tillsammans. Därför finns det väl sådana här uppgifter, tror jag. Så, vi har en funktion x kubik plus 3x kvadrat. Nice. Bestäm ekvationen för tangenten till funktionsgrafen vid x lika med minus 1. Right? Då blir man tvungen att fundera lite grann. Vad är det de säger här? När man vill fundera över vad folk säger i matte så kan det vara trevligt att rita bilder. Här har jag ritat upp funktionen. En graf för den. Och den säger att vi ska bestämma ekvationen för en tangent där x är lika med minus 1. Det vill säga bestämma ekvationen för den här linjen. Som följer kurvans lutning och precis går igenom kurvan vid x lika med minus 1. Vad är lutningen för den här linjen? Eller vad är ekvationen för den här linjen? Okej. Vi börjar med att konstatera att linjens lutning är samma sak som derivatan vid den här skärningspunkten. Så om vi kan hitta derivatan i skärningspunkten här så har vi k-värdet för linjen. Och det kan vi. F' av x, vi deriverar det här och får 3x kvadrat plus 6x. Multiplicera med exponenten och minska exponenten ett steg. Så 3x kvadrat plus 6x. Vid x lika med minus 1, precis här då. Så är ändringstakten minus 3. Så derivatan är minus 3, det vill säga k-värdet för linjen är minus 3. Okej, då har vi lutningen på linjen och vi har faktiskt en punkt för linjen också. Vi vet att linjen går igenom punkten där x är 1 och y är f av minus 1. Vad nu det blir, får vi räkna ut vad f av minus 1. Det är 2 visar det sig. Så linjen går igenom punkten minus 1,2 och har lutningen minus 3. Plockar vi fram våra kunskaper från matte 2 nu så kan vi räkna ut ekvationen för den här linjen och hitta den. Jag gör så här. Att jag ansätter linjens ekvation på formen y lika med kx plus m. För det fungerar för det allra mesta. Jag vet att k-värdet är minus 3. Och jag vet att den här ekvationen ska funka när x är minus 1 och y är 2. För linjen går igenom den punkten. Sätter jag in de värdena så får jag en ekvation för att hitta m. Och det visar sig att m är lika med minus 1. Och då kan jag säga att linjens ekvation beskrivs av ekvationen y lika med minus 3x minus 1. Och då blir jag lugn. Är jag klok så kanske jag tar det dubbelkollar också. För att veta att jag inte gjorde något fel. Så, för att summera. Derivering av polynom och potensuttryck. Om vi har en funktion x upphöjt till a så har vi en snabb regel för derivata, nämligen f' av x är a gånger x upphöjt till minus 1. Multiplicera med exponenten och minska med ett steg. Det kommer du göra så många gånger att du nästan tröttnar på det. Om du är tröttnar på det kan du tänka att du slipper använda derivatans definition varje gång. Du har egentligen sparat en livstid med beräkningar. Så, kom ihåg, x är i basen, inte exponenten. Vi pratar om potensfunktioner här, inte exponentialfunktioner. Exponentialfunktioner följer inte alls de här deriveringsreglerna. Det kommer vi kolla på sen. Så, det finns smidiga deriveringsregler för polynom. Så när vi ska derivera en sån här grej, multiplicera med exponenten, gånger 3 här, och minska den ett steg, så är x upphöjt till 2. Och vi kan derivera varje term för sig eftersom derivata är en linjär operator. Jättefiffigt. Så, också värt att komma ihåg. Det är smidigt att skriva som x upphöjt något. Skriva uttryck på det viset. Istället för roten ur eller potenser i nämnare. Så slipper vi liksom fundera över vad 1 genom x upphöjt till 3 är för någonting. Eller så. Så, här har vi två punkter om att derivata är en linjär operator. Vi kan multiplicera före eller efter och vi kan summera före eller efter när vi jobbar med derivata. Men multiplikation handlar om konstanter så att du inte blir lurad av det. Så, derivera polynom, nu kan du det. Eller så har du förutsättningarna för att, lite bättre förutsättningar för att lära det här. För du måste jobba också. Det här är inte bara någonting man ska förstå, det är någonting man ska kunna göra och med säkerhet. Så sätt igång och jobba, så ses vi i nästa video. Hej då!